skriver på Blogsburg. Idag ska jag reta en liten grannar. Och kanske göra något annat också. Jag får väl se om vi ses. Ja, plinga. Pling, plong. Vad gör ni? Ingen får se mig. Kommer någon? Oh, nej, bra. Knacka. Är det ingen hemma? Vad tusan då? Det måste nog inte vara någon hemma. Han ska inte göra det här ju. Tusan då. Vi går till nära tusen då. Till den fina gubben. Min discotröja. Den är så fin. Yeah. Mm-hmm. Bling, plong. Är det någon hemma? Nej, det är det inte. Han behöver inte bra om ingen hemma. Du kan inte ringa på folk så. Är det inte någon hemma? Det är ju inte så bra ju. Det är så hårt. Förlåt, vi har inte även varit på 9 dagar. Men du kom den här så, yay! Går vi tillbaka hem. Ja. Är det hemma? Jag äter hamburgare. Jättegott. Mår du bra? Ja, jag mår bra. Det är bra. Bra att jag mår bra. Det är jättebra. Ska du gå ut, eller? Ja. Eller? Ja, vi går in. Så. Det går ut här. Gud. Ja, ska jag in här vilken dag mest. Det är ju... Nej. Ja, vad ska vi göra nu då? Vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Ja, jag byter in. Det kan jag göra. Byter det henne? Den personen? Yeah. Ja, vi byter in den personen också. Att det kommer någon som är hem till mig då också. Har vi ringa den personen också? Ja, det är jättebra. Okej. Okay. Det är jättebra, nej, det blir inte så bra. Nej. Stäng dörren. Då ska vi gå ut då. Och vi har pannkakor. Pannkakor gör vi. Pannkakor, vispa. Vispa, vispa. Om nu går vi här.
steker också. Jag stekte. Det är stek. Så ja. Oh yeah. Långsamt det går igen. Mamma mia. Ja. Ja. Ja, jag har inte spelat in mer. Ja, hejdå.